Är du småhusägare? Då kanske det är dags att mäta radon. Har du flyttat, byggt om eller byggt nytt? Eller var det bara länge sedan du mätte radonhalten? Då bör du mäta. Radon ökar nämligen risken för lungcancer om du utsätts för en hög halt under en längre tid. Det gäller särskilt dig som är eller har varit rökare. Radon i bostäder orsakar cirka 500 lungcancerfall varje år i Sverige. Eftersom dödligheten är så hög i lungcancer motsvarar det fler dödsfall än i trafiken. Det är enkelt att mäta radon. Du behöver mätdosor som placeras i olika rum i minst två månader under perioden 1 oktober till 30 april. Om mätningen visar att radonhalten är högre än referensnivån 200 becquerel per kubikmeter inomhusluft bör du ta reda på varifrån radonet kommer och sedan vidta åtgärder genom att kontakta ett radonsaneringsföretag. Radon finns i mark, byggnadsmaterial och vatten från egen brunn. Beställ mätdosor via ett mätlaboratorium eller saneringsföretag. Miljökontoret i din kommun har information om radonmätning och kan i vissa fall förmedla dosor till ett lägre pris. Vill du veta mer? www.stralsakerhetsmyndigheten.se omraden radon. Kom ihåg, radon varken syns eller luktar. Enda sättet att upptäcka radon är att mäta. Strålsäkerhetsmyndigheten